Det har blivit dags att rikta blicken något mer mot framtiden. Vi har varit i dåtiden, vi har rört oss mot och genom nutiden, och nu är det nutid och framtid som gäller. Så allra först ska vi få höra några reflektioner kring vad Sverige behöver och om betydelsen av forskning och kompetensutveckling för näringslivet och för landet. Så jag säger hjärtligt välkommen till Svensk Näringslivs vd Carola Lemne. Tackar. Tack, vad roligt att få vara här. Det känns ju väldigt trevligt att när man ska prata framtid då ropar man på näringslivet. Tycker jag var förståndigt. Jag ville egentligen bara ta mitt första avstamp i det som är Svenskt Näringslivs portalparagraf kan man säga, eller existensberättigande. Det vill säga att vår mycket bestämda uppfattning är att det är företagsamma människor och konkurrenskraftiga företag som är grunden för Sveriges välstånd. Och då kan man ju fundera på vad, ska vi se, vi har så och sen så kör vi B. Vad har då stiftelserna, forskning, utveckling för roll i det här? Och jag tänkte be att få ta mig friheten, eftersom det ändå har varit, är lite av en historisk dag, så ska jag be att få börja med att backa ändå längre tillbaka. Typ till 1850 eller sådär. Då var Sverige ett av Europas fattigaste länder. En stagnerad pöl utkanten av Europa. Och då skedde en väldigt stor omvandling. Ni har säkert alla hört talas om Gripenstedt. En välkänd liberal finansminister som gjorde en serie uppseendeväckande liberala reformer kan man nog säga. Man avskaffade skråväsendet, man öppnade upp för handel, man fick lov att resa fritt i landet. Man fick resa in och ut ur landet och man fick lov att starta rörelser utan att be om lov. Och det här ledde ju till en fullständig explosion av utveckling och verksamhet. Och 100 år senare var Sverige ett av världens rikaste länder. Det är en fullständigt remarkabel resa som det här lilla landet gjorde. Och det byggde i väldigt stor utsträckning på just den här kombinationen av reformer som släppte fram människors skaparkraft och initiativförmåga. Och företagsamma och innovativa människor som tog chansen. Företag som startade, som kunde ge sig ut utanför Sverige. Ericsson, Nobel, ni känner alla exemplen. Men också företagsamma människor från andra kulturer som kom hit. Sådana där supersvenska saker som Felix och Findus. Och sånt. Det är ju startat av innovativa invandrare. Och jag tror, tänker man på den här resan, så blir det ju alldeles uppenbart att det är kunskap som skapar välstånd. Det är innovationer som skapar välstånd. Det här må ligga lite före. Jag var uppe i Umeå för ett tag sedan och träffade en mycket framgångsrik företagsperson. Började med ett liten snickeributik. Är idag mångmiljardär. En oerhört lågprofil person. Men vi satt och pratade lite så här, men du, vad är hemligheten? Vad är det som har gjort att du har lyckats? Ja, nu, jag ska inte försöka prata Umeå-dialekt, för det kan jag inte. Men det gick ut på att, nej, men du förstår, det är inte så svårt. Man måste bara tänka lite fortare än de andra hela tiden. Och det tycker jag är, ja, det är väldigt nötskal vad innovation handlar om. Och det är faktiskt också vad forskning och utveckling handlar om. Att tänka fortare, att tänka framåt, att söka nya lösningar, att söka ny kunskap. Det har vi genom de sista 100-150 åren varit väldigt bra på det här landet, och det gör att vi idag har ett välstånd i absolut världsklass. Men det har byggt på att vi har haft en konkurrenskraft i världsklass, och den springande punkten är ju, kan vi behålla den? Om man tittar på mätningar av konkurrenskraft, för sådana görs ju med jämna mellanrum, och det är bland annat World Economic Forum som gör dem, så kan man säga att går man tillbaka en 10 år, så låg faktiskt Sverige ofta 1, 2 eller 3. Alldeles remarkabelt. Man kan vara lite stolt över vårt lilla land. I förra mätningen så hade vi gått ner till 6:e plats. I mätningen som kom för några månader sedan så låg vi på 10:e plats. Det är fortfarande ganska bra. Men vi vill ju ha en välfärd i topposition. Då kan vi inte ha en konkurrenskraft som minskar. Och här är forskningen är väldigt viktig. Alltså forskning är en framtidsinvestering.
Det är investeringen i vår fortsatta utveckling. Sen är det ju ingen spikrak väg från forskning till produkt. Och det här tror jag vi kommer prata om lite senare här under debatten. Att varför har vi många gånger så svårt att omsätta forskning i världsklass till växande företag, produkter ut på marknaden? Hur svårt har vi att göra det idag? Och vad kan vi göra åt det? Men inte desto mindre så är FoU en av de forskningsinvesteringar är en av våra viktigaste investeringar. Och där kan man ju också tyvärr konstatera att vi inte satsar mer än vad vi gjorde, utan att vi kanske satsar mindre. Om man tittar på det statliga stödet, men kanske ännu mer om man tittar på i förhållande till omvärlden. Så är det inte så att vi vinner mark just nu, utan vi tappar mark. Och generellt sett investerar vi för lite i Sverige just nu. Väsentligt mer än vi har gjort historiskt. Och det är ju mycket oroande på många sätt. Och det gäller verkligen forskning också. I det här sammanhanget så tycker jag på många sätt att de här stiftelserna har en alldeles unik position. Man har ett uppdrag att ta det strategiska perspektivet. Alltså inte bara excellent forskning i största allmänhet, utan så gott det nu går att gissa excellent forskning av rätt slag. Med en tänk framåt, det ska vara bra för landet, det här ska leda till ökad tillväxt, det ska leda till ökat välstånd. Man kan vara långsiktiga på ett sätt som inte alltid andra finansieringsgrupperingar i Sverige kan. Man kan vara lite innovativa, experimentera med nya sätt att stödja forskare, hitta på nya typer av, utforma ansökningarna på nya sätt. Man har ju faktiskt kommit genom åren tillsammans med många innovationer som idag tycker vi är fullständigt naturligt, men som stiftelserna på olika sätt har varit först med, vilket är väldigt, väldigt viktigt. Och jag tror just det här, va, att det strategiska perspektivet, att vara att man är fristående, man kan hitta på lite själva, man kan vara innovativa på ett sätt som man kanske inte alltid kan vara när man sitter i en mer statlig struktur. Det tror jag är några av de absolut viktigaste särskiljande faktorerna med stiftelserna som det är väldigt viktigt att värna framåt. Kan man ju fundera på hur bra har man gjort det här då? Jag har, förutom att mitt jobb nu är Svenskt Näringsliv, så har jag ett antal år bakom mig där jag själv suttit i styrelsen för Stiftelsen för strategisk forskning. Och det här var ju någonting vi pratade om väldigt mycket. Vad är det här att vara strategiska och hur vet vi att vi är det? Och vi pratade mycket om hur nära implementering ska man ligga och ska det vara med i bedömningen överhuvudtaget. Och min uppfattning är nog, och det stöds väl också av de egna utvärderingarna som görs, att man är mycket bra på att hitta riktigt, riktigt högkvalitativa forskare. Och genom att man kan ha både stora och långsiktiga anslag så ger man också de här forskarna en riktig boost. Man skapar en kritisk massa. Det faktum att man får de här stora anslagen från de här prestigiösa stiftelserna gör att det blir lättare att få andra anslag. Där måste jag säga att där tycker jag att man lyckas väl och det gör stor skillnad. Vad man inte lyckas lika väl på, det är kanske just att hantera det här strategiska fokuset. Det här med att det ska bli något av det. Hur utvärderar man det? Hur lyfter man det i utlysningstexterna? Och hur ser man till att de paneler man har som är med och bedömer de som söker verkligen på riktigt förstår det? Det finns alltid en superstark drift åt att bli, om jag får lov att använda uttrycket, bara vetenskaplig. Därför att det är självklart att det ska vara vetenskaplig excellens, och då blir det så lätt bara vetenskaplig excellens. Ja, så ska det vara lite nyttigt också. Jag överdriver en aning. Men jag tror många av er som sitter och jobbar med sådana här säger att det är svårt med det här strategiska perspektivet. Vad är det och hur kan man hitta bra sätt att uttrycka det och belöna det och poängsätta på ett sätt som också gör det? Det måste ju vara en hyfsat rättssäker process, att det är rättvist och under tål granskning och allt sånt där. Så med all respekt för att det är svårt, så tror jag att det är något som man behöver jobba ännu mer med i framtiden. Och en annan tendens som jag tycker mig se, och det har verkligen inte bara med stiftelsen att göra, utan det finns i forskningsvärlden som helhet, det är att när vi pratar innovation så pratar vi väldigt mycket inifrån och ut. Alltså fokuset blir väldigt lätt, hur ska alla dessa fantastiska idéer som finns på universiteten bli produkter och företag?
Inte hur ska problemen som företagen har bli en viktig fråga för forskare. Så man börjar med den briljanta idén. Man börjar inte med problemet. Och där tror jag lite av kanske den nyckeln till hur bra det här ska bli i framtiden ligger. Att få ihop det där bättre. Och det handlar inte om att uppdragsforska. Inte för att jag tycker det är något fult med uppdragsforskning. Men man hamnar lätt i den diskussionen. Att, ja, ska vi ha fri nyfikenhetsforskning eller ska vi uppdragsforska? Och det är inte, förutom att jag har svårt för den uppdelningen, så är det inte det det handlar om, utan just det här att ligga närmare företagen och att börja i problem i verkligheten och ta dem tillbaka in till laboratoriet och göra excellent forskning av. Och inte bara tänka hur ska den här fantastiska forskningsidén som vi har bli ett företag. Om man tittar på de här mycket av startup-företagen, hur det går för dem, så är det ju faktiskt så att väldigt många av dem växer inte alls, och de vill inte växa. De är egentligen, flera av dem, Sverige säkert i kyrkan, för ni antagligen sitter det några sådana här, forskningsföretag. Alltså det är ett alternativt sätt att kunna driva forskning som man är intresserad av. Och egentligen har man inte någon vidare större intresse av att växa och sälja. Det är konstigt. Så. Tror vi får anledning att komma tillbaka till det när vi har vår lilla debatt. Men här tror jag är någonting som stiftelserna behöver stöta, blöta, fundera på. Hur ser vägen fram ut för att bli bättre på det här? För just engagemanget och samarbetet med företagen behöver bli bättre. När jag frågar mina medlemsföretag, Svenskt Näringsliv organiserar, alltså 85% av alla som är anställda i den privata sektorn är anställda på ett företag som är anslutet till Svenskt Näringsliv. Så det är en ganska stor del av det privata näringslivet. De flesta har inte hört talas om någon av de här stiftelserna. Så är det. De stora har gjort det, särskilt de som är forskningstunga. Men många av de här små och medelstora som egentligen har högteknologiska, otroligt intressanta problem att brottas med. Man är rätt dåligt bevandrad i den akademiska världen överhuvudtaget. Man kommer inte på idén att svaret skulle kunna finnas i forskarvärlden. Och där tror jag också stiftelserna skulle kunna ha en viktig roll att ännu mer aktivt vara bron emellan. Därför att jag tycker att stiftelserna är viktiga. Om man nu tänker framåt. Att ha stiftelser, forskningsfinansiärer som har tillräckligt mycket muskler för att ha stora, tunga och långsiktiga program. Kombinerat med att man är fristående, man kan vara lite experimentell. Man kan unna sig att fokusera. Det är, tycker jag, potentiellt en mycket viktig framgångsfaktor. Det är också en väldigt viktig byggsten i den svenska forskningsfinansieringen. Om stiftelserna inte fanns så skulle det vara ett stort tomrum. Jag kan väl få avsluta där, för jag tycker det skulle vara roligt om vi kunde få igång en diskussion. Men som sagt, ett stort tomrum skulle det vara om stiftelserna inte fanns, men det som är bra kan bli bättre. Tack. Tack så jättemycket, Carola. Jag skulle vilja fråga dig bara till att börja med, innan vi bjuder upp ordförandena för stiftelserna för att fortsätta den här diskussionen. Att när du talar om att det ska bli något av det. Hur konkret har du något? Du säger att det här kan man bli bättre på. Har du något konkret förslag där till vad du tycker att stiftelserna borde göra? Nej, alltså det är svårt för det beror så mycket på området. Men en diskussion som vi förde mycket när jag själv satt i en av de här styrelserna. Det var ju just hur man beskriver det här. Det börjar redan när man lyser ut sina program. Hur man formulerar sig, vad man väljer att betona att det här är viktigt, sånt här kommer vi bedöma. Och så enkla saker som hur man utformar ansökningsformuläret, att man verkligen frågar. Man tvingar dem som söker att tänka till i, ja, men hur har jag tänkt mig att när det här forskningsresultatet är klart, vad händer sen? Så att man också får en chans att bedöma, har man överhuvudtaget tänkt på vad som händer sen? Det tror jag kan vara en väldigt konkret sak. Ja, intressant. Jag säger nu välkommen upp till ordförandena för styrelserna för de här tre stiftelserna. Nämligen Harriet Wallberg för Stiftelsen för strategisk forskning, Kerstin Eliasson för KK-stiftelsen och Lena Treskov-Torell för Mistra. Välkomna. Ja, vi får dela. Men något sånt tänkte jag. Ja, men jag är säker på att Carola inte har något problem med om. Nej, du ställer dig lite i mitten så här. Du gör precis som du vill. Jag bits inte. Ja, det är inte så säker på, men i alla fall.
Jo, till att börja med så skulle jag väldigt gärna vilja höra ändå ett par reflektioner från er tre på det som Carola just sa. Vi kanske kan börja med just den här frågan om att om Sverige nu är dåligt på att omsätta riktigt god forskning till riktigt goda och framgångsrika produkter eller tjänster. Är det ert problem? Är det verkligen ni som ska lösa det? Vad säger du, Harriet? Aha, det är någon som inte är på och det ska vi nu rätta till naturligtvis. Nu! Klick! Nu kommer du att få ljus här mot ögonen, tror jag. Ja, han springer för att nu måste han liksom dra i en liten knapp så här också, så kommer djuret faktiskt att komma. Vi skulle ju kunna börja med någon annan då istället. Kerstin, vill du säga någonting först? Då går vi tillbaka till Harriet när du har ljud. Ja, det gör jag gärna. Tack så mycket. Jag förstår, jag tycker det var väldigt viktiga saker som du sa, Carola, här när det gäller att forskningsresultaten naturligtvis också, eller forskningen ska kunna komma näringslivet till del. Men jag känner inte riktigt igen mig i det här, därför att om jag ser på KK-stiftelsen så är det ju precis det här som KK-stiftelsen gör, nämligen att i samproduktion med näringslivet så bedriver de här lärosätena forskning. Så att, och det är inte frågan om uppdragsforskning, precis som Stefan Östholm sa, så är det inte KK-stiftelsen som bestämmer vilken inriktning ska vara, utan detta sker alltså i samverkan med näringslivet. Och ganska många företag för övrigt, som jag tycker att Stefan visade här tidigare. Och jag kan berätta senare kanske lite mer om just effekten för näringslivet, för det har man också tittat på i den här undersökningen som Danvad gjorde. Vad har det haft för effekter för de företag som har varit med? Men jag kanske ska ta det sen. Vi kan återkomma till det strax. Du tror att Harriet har ljud. Jag tyckte att jag hörde en antydan om det. Så nu kan du få en ny chans. Då provar vi. Och där fanns det ljud. Ja, nej, men tack Carla. Du inspirerade oss till att tänka till här. Och det är klart att delvis är det ju vårt ansvar i stiftelserna. Det är det vi har i stadgarna. Att vi ska stärka Sveriges konkurrenskraft. Vad jag skulle vilja kommentera, om vi bara backar lite grann, det är ju när det gäller strategiska forskningsstiftelsen. Vi blev ju beskyllda för att vara defensiva. Så jag skulle faktiskt vilja säga att det är vi ju faktiskt inte riktigt. Vi försöker att ta den här platsen att vara strategiska på forskningsfinansieringsplanhalvan. Men det kan man ju konstatera att... där vi har varit duktiga det är just att identifiera de här starka forskningsmiljöerna, men lite svårare att visa på att vi verkligen har varit bra för näringslivet, för industrin. Och jag tror att vi får gå hem och fundera på hur kan vi göra det bättre? Hur kan vi få till det här? Vad jag vet i min roll som jag har nu då, som universitetskansler, det är ju att på lärosätena i hela landet så finns det otroligt mycket verksamhet på gång när det gäller samverkan med lärosätena. Så det finns ju någonting där som vi borde kunna hitta och finansiera och bygga vidare på. Så det är möjligt att det handlar om hur vi utannonserar, vad vi har för dialog med lärosäten och näringslivet. Och sen har vi det här att vi är väldigt okända på de små och medelstora företagen. Vi måste ut och bli kända. Mm. Vad säger du, Lena? Jag skulle vilja backa tillbaka till det som Carola pratade om, Sveriges konkurrenskraft lite. För det kom ut en rapport igår, PwC, som kom ut, PricewaterhouseCoopers, som kom ut med sin statistik över de globala insatserna på forskning och utbildningen utav de 1000 starkaste globala företagen när det gäller forskning och utveckling. Och det roliga där är ju att vi har 20 huvudkontor i Sverige bland de här 1000. Och när man tittade på just det som du sa, som har bekymrat mig också under ett antal år, det har varit då insatsen för industrin för forskning och utveckling, så ligger den idag på ungefär 80 miljarder utav Sveriges BNP på forskning och utveckling, som ligger på 120-130 miljarder. Så att det är en 2/3 sånt som ligger hos industrin, så det är väldigt mycket pengar. Det har vi vetat innan, men det som är intressant i den här rapporten är att när man tittar på de här 20 företagen och deras insatser för
FoU under sista året så har den ökat med ungefär 6%, medan den bland de 1000 i snitt låg på 1,7 eller något sånt där. Så de svenska företagen gör en stor insats på forskning och utveckling idag. Och jag ser det själv från styrelsejobb, Investor, SKF och Saab och så vidare. Under förra året satsade vi mycket på forskning och utveckling och kommer göra mycket så också nästa år. Och den forskning och utveckling som man diskuterar mycket, det är ju dels att den ska vara innovativ och på framkanten och ny teknologi, men det är också mycket att utnyttja kunskap att effektivisera system. Energieffektivisera system. Om ni pratar om miljöfrågorna, miljöteknik. Finns miljöteknik? Hur implementerar vi den? Hur känner vi av ett system med sensorer och kopplar ihop ett produktionssystem och gör det effektivt? Alltså det är ju liksom SKFs affärsmodell kan man säga. Och många andra företag också om man säljer detta. Och det är mycket utav insatserna då går till miljöteknik. Och det som är en annan punkt som man tar upp som också är lite nytt som vi också måste förhålla oss till tycker jag, och det är det här med cirkulär ekonomi. Man har pratat mycket om tidigare om kretsloppstänkandet. Cirkulär ekonomi går ju ett steg längre. Man går och tittar ända från råvaran till hur vi hanterar produkten när den är död och slut. Alltså hitta nya system för det. Och där saknar ju vi teknik, affärsmodeller och hur man får hela detta systemet ihop. Här skulle jag vilja ge reklam för Mistra. För Mistra är väldigt duktig på att jobba på komplexa system och det kräver ganska mycket resurser att jobba med sådana här stora system. Och det måste knyta ihop tekniker, ekonomer och samhällsvetare till ett sammanhang där man både tar till sig en ny teknologi, får en regering eller policymakers att förändra sitt regelverk som man pushar för den här teknologin och ger incitament till dig och mig att vi vill ha en sån bil eller en sån transportsystem eller vad det är. Och där tycker jag att Mistra har ju utvecklat en kompetens där. Jag håller inte med att i ansökningar att det inte tydliggörs att vi gör resultaten riktigt där. För det är liksom det är grejen med hela allt detta. Karola, pratade ju också om möjligheten till att utveckla nya typer av ansökningar och nya former av finansiering och att det skulle kunna vara någonting som behövs i en ny tid. Och jag vill gärna höra någonting om vad du tänker på där, Karola, men jag vill först höra vad ni ser för möjligheter att göra det. Ni har trots allt era stadgar, ni har liksom ganska tydliga ramverk. Finns det liksom utvecklingspotential här? Vad säger du, Harriet? Absolut. Och där som vi hörde i presentationen tidigare om utvärderingen av SSF så har ju SSF många gånger legat i framkant när det gäller att hitta nya former att finansiera forskning. Vi var väldigt tidigt ute med centrumbildningar och framförallt det här framgångsrika programmet med framtidens forskningsledare. Jag tror att det finns nya möjligheter och vad vi behöver för framtiden, det tycker jag är att tänka internationellt, globalt. Vi kommer inte ifrån det. Sverige är ett litet land. Våra forskare, våra studenter, våra doktorander är otroligt rörliga. Vi måste fundera på hur man kan få in det. Vi måste också få in det här med samverkan. Och vad jag efterlyser det är det här tänk där man får med sig hela kedjan utav forskare. För att och börjar vi i det steget som faktiskt stiftelserna inte har ansvar för, det är ju redan på grundutbildningarna på universiteten, där jag, och jag vet att det finns en del representanter för lärosätena här, där måste vi få in det här med samverkan och med hur det tänket, och det tror jag vi kan få, och det skulle vara en boost för Sverige att jobba på det sättet ännu bättre än vad vi gör idag. Sen de andra stegen, där kan vi på stiftelserna definitivt hitta nya former där vi får in det här. Mm. Vad säger du, Kerstin? Alltså jag vet inte om KK-stiftelsen med det uppdrag som KK-stiftelsen har behöver hitta så många nya former. Alltså vi har ju ett antal verktyg som fungerar väldigt väl för den uppgift som vi har. Nämligen att i samproduktion med näringslivet genomföra forskning.
Och så att, men de här verktygen har naturligtvis utvecklats också då vid KK-stiftelsen under en lång tid, så att man har lagt till och dragit ifrån och så vidare, va? Men så att jag kan inte se att det skulle behövas så mycket, men jag vill gärna säga någonting nu väldigt konkret om det här med vad har KK-stiftelsens högprojekt haft för effekt för de deltagande företagen. Och det är ju samma undersökning som Stefan refererade till tidigare, men han sa då lämnade detta med betydelsen för näringslivet till mig. Och man kan då titta på effekten om man ser 4 år efter ett projekt har börjat, så kan man se att produktiviteten i de här företagen är betydligt högre än i en kontrollgrupp. Och man kan också se att produktiviteten vid företagen ökar dessutom år 5 och år 6. Och då kan man ju tänka, ja, men det kanske beror på att de har utvecklat, de har anställt fler folk eller någonting sånt, eller ökat kapitalinvesteringarna. Men det är det inte. Utan förklaringen till produktivitetsökningar måste ligga i att man har blivit mer effektiv genom att man har ökat sin användning av teknologi eller forskning och kompetenshöjt sin personal. Och så har man också tittat på exportintensiteten och forskningsinvesteringar och andelen forskarutbildade i de här företagen. Och då ser man att det är framför allt exportintensiteten som har ökat. Alltså de här företagen har blivit mer konkurrenskraftiga än i kontrollgruppen. Så att jag tycker att det är viktigt att påpeka det här, för det är väldigt konkret resultat. Och den här undersökningen kommer ju att publiceras också. Jag vet inte om den finns inte här ute på borden ännu, men det är otroligt intressant och viktigt att man gör den här typen av uppföljningar eller utvärderingar. Mm. Ja, absolut. Det säger Karola utifrån det som sägs nu. Vad är det? Är vi good to go? Ja, med utvärderingar tycker jag det är otroligt viktigt, och där tycker jag alla tre stiftelserna har varit föredömliga med tidigt försöka utvärdera vad man gör. Sen har många stora, det är inte så lätt, alltså när man frågar någon som har fått pengar så är de naturligtvis alltid nöjda. Och jag vill egentligen bara säga hurra, heja, fortsätt, bra. Tips om att det nu finns en fantastisk ny databas som Verket för tillväxtanalys har tagit fram. Och då blir det ibland lite annorlunda resultat. Vinnova är ju just nu ganska putta på tillväxtanalys. Därför att när man gör analyser i den jättestora databasen så får man inte alls samma resultat som Vinnova fick när de själva undersökte. Så att mitt råd är väl egentligen bara, ja men fortsätt att följa upp och gör det på många olika sätt. Och som sagt, den databasen som finns där tror jag kommer vara till väldigt stor nytta även för stiftelserna. För att man får olika resultat betyder inte nödvändigtvis att någon har fel och någon annan har rätt. Nej. Utan just att ju fler sätt man hittar och belyser det på, desto större chans att man får en känsla för vad är det som hjälper bäst. Vad säger du, Lena, om den här frågan med nya typer av ansökningar eller nya former av finansiering? Är det någonting som Mistra behöver arbeta med eller kan arbeta med? Jag tror att vi ska jobba med och förfina de metoderna som vi har. För att nu tycker jag att vi har varit väldigt lyckosamma i ganska stora, svåra program som knyter ihop både teknik och samhällsvetenskap och ekonomi. Också nu vänder vi oss mot humaniora. Det blir nästa steg vi ska få ihop hela den här kakan till ett bra smörgåsbord. Men det är ett jobb i sig, och det har vi lyckats med ganska väl. Där jag kan se att det är svårigheter, det är inte att jobba med stor industri. Det är ju alltid svårt med industri och forskning, men det är ju naturligt i sig. Men där finns ju en väldigt lång tradition. Volvo nämndes ju här, de är ju jätteduktiga på detta, Ericsson, AstraZeneca och så vidare. Men när vi kommer till de små företagen så har de inte muskler och resurser att titta så långsiktigt, för de har fullt upp med för ihop ekonomin för året. Och där har vi tillsammans med SSF gjort en mindre satsning under många år där vi riktar oss till småföretagen. Jag älskar den satsningen. Den kan vara lite halvtöntig och det kanske inte blir de mest revolutionerande resultaten, men det höjer våra småbolag till en annan nivå, och vi ger dem namn rakt in i universitetssystemet där de kan få kompetens under lång tid framöver. Så där tycker jag att vi skulle kunna göra mer och kanske inte vara lika hårda, utan bara få in mer företag mot att jobba mot universitetssystemet. Vi har en tradition att jobba med stora företag
företag, men inte samma att jobba med de små. Där tycker jag vi kan göra mer. Internationella, självklart, vara ännu mer på hugget på det internationella, synas där och stabilisera forskarkarriärerna, tror jag är viktigt också. Två reflektioner. Det ena handlar just om det här, så signalvärdet. När aktörer som stiftelserna så aktivt som ni ändå gör säger att men det är bra med samarbete med företagen. Vi vill det. Vi vill ha mer. Man skräddarsyr för mindre företag eller man gör program. Alltså man ska inte underskatta signalvärdet av det, för det kommer från stiftelser vars anslag är väldigt prestigefulla. Så där har ni också en väldigt viktig roll, de signalerna ni ställer eller sänder. Och sen när man pratar internationellt, där det finns ju redan sådana program, alltså att attrahera hit forskare utifrån. Dels liksom försöka behålla de bästa så att de inte försvinner, men också att verkligen rekrytera toppnamn internationellt. Och där tror jag att vi behöver göra ännu mer. Och det kan inte bara stiftelserna fixa, nej, förstås. Det måste många hjälpas åt med. Men det är, när vi talar internationalisering på universiteten idag, då tänker alla att vi ska hit mer utländska studenter. Och det är ju bra. Men de kommer inte, tror jag, om vi inte har också utländska lärare och forskare av absolut högsta klass som visar att det är roligt att komma till Sverige. Vi får en bra forskningsmiljö här. Man lyfter alla runt omkring sig. Och de satsningarna som har gjorts, de hoppas jag fortsätter. Och kanske att det är till och med ett område där man skulle fundera på att satsa lite till. Jag tror det har en enorm betydelse. Harriet? Ja, på temat nya redskap, eller hur ska vi bära oss åt för att vara strategiska i framtiden. Ett väldigt enkelt redskap som vi på SSF har börjat med nu, det är industridoktorander. Enkelt satsa på en doktorand. Men där skulle man ju, och det vi har inte diskuterat i styrelsen eller vi har inte diskuterat med vd en gång, men doktorander är ju fantastiska brygger. Vill man jobba internationellt så är det doktorandutbyte man ska ha. För med doktoranderna kan man sen packa på, så att säga, forskningsprojekt. När doktoranderna är klara så vill de oftast ha kvar den här kontakten med där man har varit, så att säga. Så just industridoktorander, om vi nu kan få ett större intresse för det, att bygga ut det, kanske också få projekt runt det. Där tror jag att man kan tänka innovativt och fundera på hur man kan bygga ut det. Och även skulle det kunna fungera internationellt alltså. Lena? I min roll som ordförande för Chalmers så jobbar vi just med detta, att genom företagen få företagen som jobbar utomlands, alltså Ericsson som sitter i Shanghai och så vidare, att sponsra en industridoktorand från Shanghai. Precis. Att jobba på Chalmers. Sen är ju connection there. Och det kanske vi skulle utnyttja mer i de här stiftelseprogrammen, att uppmuntra också utländska doktorander att komma in och jobba med oss. Men jag skulle lägga på en sak, detta med man jobbar med industrin. Jag tycker vi har varit lyckosamma med många program. Och i de programmen vi varit lyckosamma så hade vi en ganska intressant diskussion för nästan ett år sedan i ett liknande mindre forum om just våra industriprogram. Och då kom det fram att om industrin får vara med tidigare när vi skapar programmen så kommer vi mycket fortare fram till resultat. Och det är något som man ska tänka på. Nu tar vi ofta in någon som kanske sitter i styrelsen eller någonting, men att involvera redan tidigt när man lägger upp sina programförslag i industrin, där kan vi säkert vara mycket, mycket duktigare. Ja, men det är väl som vanligt att när man sitter och tänker åt folk så blir det inte alls lika bra som när man sitter och tänker med folk. Verkar rimligt. Jag har ett par frågor som gäller just arbete med små företag. Dels har det kommit en publikfråga som lyder så här: innovationsföretag är bra och inspirerande, men ger dem jobb och välfärd? Och så tar som exempel Spotify och Facebook som är väldigt framgångsrika men har väldigt få anställda. Oh ja, inte så få. Spotify har en hel del alltså. Jo, vid det här laget har vi. Ja, men det finns ändå, vi förstår nog alla vad som läggs i frågan trots allt, att det blir sällan en jättestor fabrik med massor av personer involverade eller så. Så det var en fråga om innovationsföretag, och jag hade en slags delvis parallell fråga som gällde när Carola, du nämnde att små forskningsföretag ofta bara vill vara små forskningsföretag. Bör man vara inne och rycka och dra i dem då och övertala dem att göra annorlunda, eller ska man lämna dem i fred därför att man kan ha någon annan typ av nytta av dem?
Om jag får ta tillväxtperspektivet här. Om jag börjar med de små företagen som inte vill växa. Pratade om det i ett annat sammanhang nyligen. Och jag tror vad som ofta saknas är att i de här företagen så har man har idén, man har innovatören, man har forskaren, men man har inte försäljaren. Och in och rycka och peta, som sagt, man kan inte göra saker åt folk. Men jag har ofta undrat vad som skulle hända om man lite mer strukturerat coachade de här personerna. Och kopplade ihop dem med personer som faktiskt tycker det är roligt att sälja och vet hur man gör och hur man tittar på en marknad och var man hittar kunder. Därför trots allt, de flesta, när de, även om de har, liksom, jag vill hålla på med min idé, att se den idén lyfta och flyga över hela världen, det tycker ju folk är jätteroligt. Men det är inte alltid samma person som är innovatören och som är entreprenören. Och där, det skulle vara intressant att se om man kunde koppla ihop det bättre, matcha mot varandra. Och sen, om jag bara också får ta den här om nya företag. Nej, men alltså, det är inte så, den tiden när man kunde beställa fram en viss typ av företagsutveckling, den är om det någonsin har gått så är den för länge sedan förbi. Det handlar väldigt mycket om att skapa förutsättningarna så att talangerna kan växa och komma fram. Och mer intressant än kanske liksom, ja, men är det, hur många anställda är det på Spotify, är väl, ja, men Tom och Yang då. Det är alltid roligt där med proportioner. Det blev ju väldigt omskrivet när de såldes för en förskräcklig massa miljarder. Jämförelsevis så fick alltså de mer betalt för sitt spelbolag än vad Geely betalade för Volvo. Det säger ju en del liksom om, så något värde byggde de ju ändå, fast inte på så många. Och vad behöver vi göra för att fler sådana växer fram här? Det går liksom inte att beställa fram att, nej, men nu ska vi ha mycket processindustri med hundratusentals anställda. Det är inte så det funkar längre, utan det handlar väldigt mycket om att bygga på talangerna, och vi har inte råd att välja bort dem för att de är i fel sektor. Nej. Ja, Kerstin. Ja, nej, men jag vill bara påpeka att när det gäller småföretag så är det ju många gånger småföretag som KK-stiftelsen jobbar med. Men de stora företagen finns också där, som vi såg här på bilderna med Ikea och Volvo inte minst och så. Men i den här undersökningen så rörde den företag med färre än 1000 anställda. Det beror på lite hur man definierar småföretag, va? Men, och det gör man på olika sätt i Europa. Sen när det gäller det här med att, ska man tvinga någon? Det är klart man aldrig kan tvinga någon. Man kan inte heller, KK-stiftelsen kan inte heller tvinga något lärosäte att jobba tillsammans om de inte vill. Men vad man kan göra i alla de här fallen, det är ju, det var lite det som du var inne på, man måste tala om vilka möjligheter som finns. Vad skulle man kunna göra om man satsar mer på forskning? Och det är ju inte alltid så att man vet om det, precis som du säger. Så att jag tror att mycket, för KK-stiftelsens del så har det varit så att det har varit vissa lärosäten som faktiskt inte har varit intresserade, men nu är nästan alla på banan. Mm. Hade du en kommentar på det också, Heidi? Ja, så när det gäller små företag inom, vi tar en sån sektor som life science som jag är lite bekant med, där det är ju liksom, det är ju framtiden nu. Vi har ju sett alla de stora läkemedelsbolagen flyttar ut ur landet. Vad har vi kvar? Ja, vi har en biotechföretagen, och de är ju högeligen intressanta för hela life science-sektorn. Och de är oftast väldigt små, och där skulle man kunna hitta nischer där man matchar ihop med forskare, passar program så att det kan lyfta ordentligt. Och det är, och de blir ju aldrig så stora, och många gånger så är ju målet är ju att man ska bli så pass intressant så man faktiskt blir uppköpt av något av de stora företagen. För de stora läkemedelsföretagen har helt enkelt bantat ner och stängt ner sina egna forskningsavdelningar, utan de måste arbeta på det sättet. Så här finns en nisch för framtiden när det gäller inom life science. Det skulle jag vilja hänga på generellt, att det blir så tungt för de riktigt stora globala företagen. Väldigt jobbigt att köra sin egen forskning. Precis. För en forskning passar inte riktigt till ett stort företag. Det kan vara mycket svårare. Så det kan vara bra att man har forskningsbolag som inte gör något annat än forskar. Och det behöver inte bara life science, det kan vara IT, det kan vara många. Precis. Forskningsbolag. Och det kan vara ett svenskt koncept där vi redan är duktiga. Vi utvecklar forskningsbolag. Det är klart att man vill att några ska bli IKEA, NSM Arts och så vidare. Men det är också ett koncept att hålla kunskapen uppe i ett land. Jag skulle bli nöjd om de växte till 1000 anställda. Ja.
Alltså 90% av företagen i Sverige har färre än 200 anställda. Mm. Mm. Precis. Vi har fått in en publikfråga som har att göra med, vi har talat lite grann om stiftelsernas, alltså vi talar ju mycket om ert arbete med industrin på olika sätt, men det har också kommit upp att ibland blir det väldigt forskningsorienterat och det blir trots allt forskning och akademi som står i fokus. Och det är det som den här frågeställaren har skjutit in sig på och riktar en fråga till Anders Lönn. Och jag kommer att skicka den vidare till dig, men jag vill först höra vad panelen säger om den. Den handlar nämligen om styrelsens sammansättning i stiftelserna. Frågeställaren påpekar att varifrån ledamöterna hämtas, det är ju bestämt i stadgan. Och skriver så här att om regeringen vill att till exempel Stiftelsen för strategisk forskning ska närma sig industrin, så måste förmodligen detta ändras så att fler representanter för industrin bereds plats på bekostnad av akademiker. Och frågan till Anders är om det här är något som den nya regeringen överväger. Men jag skulle innan, men du kan få en minut på att fundera över det. För jag skulle vilja höra om ni tror att att det finns behov av det. Vad ser ni? Ser ni ett behov av att det skulle komma in fler industrirepresentanter i era styrelser? Ja, Kerstin? Nej, jag tror inte det, därför att vi har redan en blandning av akademiker och folk från företagen, från näringslivet. Så att, sen kan man ju alltid diskutera hur styrelserna utses och så vidare. Så att, men jag tror inte att vi ska gå in på det här just nu, men i alla fall i KK-stiftelsens fall. Nej, men att det är alltså vissa som får akademierna och så vidare som utser. Så att, det kan man ju alltid diskutera, hur utser man en styrelse på bästa sätt? Mm. Men det tar inte jag här nu. Nej, utan jag tror att vi har en bra blandning av folk från både näringsliv och akademi. Harriet, hur ser du på det? Ja, jag är ju relativt ny ordförande i SSF. Och det ska villigt erkännas att när jag kom in så var det lite av ett problem hos oss. Och jag antar att det är därför du har fått den där frågan där. Och det är ju då det är ju inte så att styrelsen äger ju inte frågan om hur, utan det är ju de här olika organisationerna som nominerar personer till vår styrelse. Och då råkade det bli så, och om det beror på att man inte hade konfererat med varandra mellan de här organisationerna eller vad det var för problem, men det blev väldigt dominerande av akademiska företrädare. Nu har det rättat till sig lite grann, för att vi har haft en vakans som vi kunde spela med och vi har fått ytterligare en, så att vi har en bra styrelse som är bra sammansatt. Men det här är möjligtvis lite av ett problem som man kan åtminstone fundera på om man vill göra någonting åt. Mm. Lena, ja, jag kan säga att det är ett problem. Därför att eftersom det är så många som ska sätta till styrelsen, alltså de akademierna ska göra det, vetenskapsrådet, Vinnova och så vidare. Om inte den gruppen är samkörd och läser ändamålsparagrafen så blir det inte bra. Nu har vi jobbat intensivt både när det gällde på förra styrelsen och också den styrelsen som idag med lobbyverksamhet. Vi har ju skickat in namn och önskemål därför att vi menar på att MISTRA är av den karaktären att vi måste ha folk som kommer dels från avnämarna industrin och dels från avnämarna policymakers från våra förvaltningar, alltså energimyndigheter och så vidare. Så där har vi kämpat och det är inte så himla lätt. Jag tycker inte det fungerar särskilt bra. Ja, jag får ta en. Ja, du kan få ta en liten kommentar på det. Och sen ska Anders få. Och sen ska Anders få gärna en mikrofon också. Om man tittar både från näringslivsperspektivet och från min egen erfarenhet från olika håll, så med undantag då från KK-stiftelsen där det uppenbarligen funkar väl, så är det alldeles för akademiskt. Och det handlar inte om att det inte är bra människor, för det är ytterligt skickliga och kloka personer. Men just att få de olika perspektiven, särskilt när man ska hantera frågor som ska vara strategisk natur, det är jätteviktigt. Och det är väl det ni då har i KK-stiftelsen. Och jag har i flera år varit med, ett av de mest uppskattade programmen på SSF är ju framtidens forskningsledare. Och just den här ledarskapskomponenten i den, att det tycker man har tillfört jättemycket. Jag har varit ordförande för den programkommittén. Där vi från början bestämde oss för att blanda så att det skulle vara forskningsledare, men som hade varit forskningsledare i industrin, i akademin och också forskare runt ledarskap och företagsledare då, som jag. Och den kombinationen ger så mycket mer
än när alla har ungefär samma bakgrund. Så att det har varken att göra med att man är smartare eller dummare eller så, utan just att man får de olika perspektiven. Olika erfarenheter. Mm. Och då ska vi slutligen låta frågan gå till Anders Lönn. Är det här någonting som den nya regeringen skulle vilja arbeta med? Ja, jag kan väl för det första säga att det är angeläget att det finns en god balans och där näringsliv och avnämare finns representerade. Sen kan jag väl inte riktigt säga att den nya regeringen överväger det ena eller det andra, utan jag nöjer mig med att konstatera att utbildningsdepartementet tar med sig den här frågan helt enkelt. Tack så mycket, Anders. Vi är på väg att avrunda den här panelen, så jag skulle vilja be er om en sista kommentar, och jag vill gärna då höra en sak som ni tänker er att strategiskt arbeta med framöver i er respektive stiftelse. Det här känns viktigt för framtiden att arbeta med just vår stiftelse. Och Carola, du har ju inte en stiftelse att tala för, så du kan väl få komma med en rekommendation. En sak som du tycker är viktig som du skulle vilja skicka med dem. Ja, det är väl samma budskap som jag då passar på att skicka till regeringen. Att egentligen borde man alltid tänka, kan det här stärka svensk konkurrenskraft eller inte? Mm. Det ska stå främst. Ja, det är det som är vår framtid. Mm. Vad säger du, Lena? Komplexa system och tvärvetenskapliga. Glöm inte det finansiella perspektivet. Att mycket forskning krävs idag för grön ekonomi. Tack så mycket. Kerstin? Ja, jag tycker jag håller med Carola här. Alltså att det är oerhört viktigt att man alltid tänker på det här perspektivet som du tog upp. Så att, ja, det, som jag sa tidigare, så tycker jag att verktygen finns vid KK-stiftelsen, och man får väl se helt enkelt i framtiden om det finns något annat som behövs, och då kommer det säkert fram. Tack så mycket, Kerstin. Ja, nu är det mycket som är sagt här, men då säger jag att det internationella är väldigt viktigt för framtiden. Det är en strategisk fråga för oss, och nu sa du en sak, men jag tar mig friheten och säga två saker för samverkan. Och där var det ju uppenbart att vi är inte så kända bland de mindre och medelstora företagen. Och det är lite mer praktiskt då vad vi ska göra när vi kommer hem här. Vi måste ut och vi måste bli kända. Vi måste visa upp oss. Tack så mycket. Tack Harriet Wallberg, Kerstin Eliasson, Lena Träskotorell och Carola Lemne.